Det är skrämmande. Det är så fruktansvärt hotfullt. Det är ju nästan ett krigsår redan, även om människorna i de flesta länder utom Spanien och några till lever sina civila liv. Men där finns Stalins skräckvälde i Sovjetunionen och skenrättegångarna i Moskva. Hitlers och nazisternas grepp om Tyskland är helt 100%. Det finns redan arbetsläger som Dachau. Det tänker man inte alltid på, men de första arbetslägerna grundade redan kring 35-36, tror jag. Det har stiftats jättestränga judelagar, liksom det inbördeskrig i Spanien och det kriget var grymt. Det har hamnat i skymundan och i skuggan av andra världskrigets ännu mångdubbelt större faser, men spanska inbördeskriget var som det där inbördeskrig ofta är. Det var ett fruktansvärt grymt krig. Så allt detta finns alltså. Ser man nu med efterkloka ögon på det där året så är det så uppenbart att världen befinner sig i ett mörkare och det mörkare håller på att tätna. Och det var en av de stora utmaningarna när jag skrev boken, att inte vara efterklok. De där personerna lever i sin tid och de känsligaste och smartaste kanske kan ana saker, men de kan inte veta vad som ska komma. Och då, sen kontrasten. Ekonomisk högkonjunktur, fantastiska, vackra, varma somrar, åtminstone i både Finland och Sverige. De var legendariska i årtionden, de där förkrigssomrarna. Filmen har en absolut guldålder med Greta Garbo, Cary Grant och Leslie Howard och Vivien Leigh och liksom Hollywood har blivit jättestort. Slagaren är ett nytt modefenomen och i Helsingfors går människor ut och dansar på fantastiskt fina restauranger till sådana stora 15-manna danskapell som är klädda i vita smokingar. Alltså den här eskapismen och verklighetsflykten och lusten till det lilla goda livet som får folk att liksom blunda och inte se hur förfärligt det är på väg att bli utanför fönstret. Och det här är för mig titeln Hägring. Alltså det är drömmen om det goda livet som håller på att gå förlorad. På människorna märker det inte riktigt. Det finns, jag har valt lite så här favoritcitat. Där ska jag Tune, som med den här manliga huvudpersonen, han säger lite fundersamt på ett ställe apropå bland annat det inbördeskriget, säger han, det är något med det nordiska ljuset. Det är så groteskt att bli mördad när allt lyser av glädje över att finnas till. Och jag tänkte så där, för det fungerar ju också på något sätt metaforiskt i den här sommaren, där har de sitt nordiska ljus den där sommaren. Och 38, ja. 38 och mörkret är den där. Och på ett annat ställe så säger en av... Glassförsäljningen i Norden slog alla rekord den sommaren. Och en av högermännen säger senare i boken så här: ni liberaler ser inte att kampen redan har börjat. Ni står som åsnor i ett ingenmansland och försöker titta åt alla håll samtidigt. Och er blick flackar så att det enda ni ser i hötappar är lite olika storlek och i olika nyanser. Kanske lite mer ondska här, kanske lite mer godhet där, men i det stora hela är alla katter grå. Och det tycker jag förstås är förkastligt och menar att man ska ut i kamp. Och jag kände, jag fick en sån djupt obehag, för det här är språk, det här är en retorik som man hör ganska ofta. Från antifeministisk retorik, ja. I främlingsfientlig retorik och så vidare. Och man blir ju väldigt, jag menar, det är uppenbart att du också har hänvisat till nuet i någon mening. Men finns där, jag har försökt inte skriva läsa det på näsan, men de finns där, ja. De finns ju där, men 1938 hade allting redan hänt. Tänker du att vi redan har tippat över? Nej, allting hade, det är möjligt att det redan hade tippat över så att vägen var liksom återkallelig, att katastrofen måste komma, men allting hade ju inte hänt. Jag menar, det här är ändå före 1938, ändå ett år, några år före förintelsen, och Adolf var fortfarande ett vanligt pojknamn som människor runt om i Europa döpte sina söner till. Det har man ju inte gjort senare. Men frågan är om det hade kunnat stoppas. Nej, jag tror nog att the tipping point var nog liksom, den hade redan varit. Där tror jag att du har rätt. Men det fanns sådana här otroligt skrämmande ögonblick när jag då forskar. Jag läser vanliga, jag forskar faktiskt inte i jätteexklusiva källor, utan jag använder mycket dagstidningar, tidskrifter, memoarer, lite brevsamlingar som har deponerats, men det är också ganska mycket som har deponerats i arkiv. Och därför så du kunde hitta en alldeles, ska vi säga, vanlig dagstidning av högersnitt, och så finns det ju också då förstås i Hitlers retorik och nazisternas retorik, så där fanns meningar som kunde ha varit skrivit av mördaren från Utöja. Liksom helt, nästan rakt av ordagrant. Nu ser man vissa sådana här kopplingar,
Och Tune, den här manliga huvudpersonen i boken, han är ju ingen handlingens man, han är ingen stark person. Han försöker ju visa mod och jag tycker han samlar sig under bokens gång till ett större mod. Men nu är han ju en bild av vad som händer. Han är en ganska klassisk, humanistisk, liberal. Lite välig men välmenande och sådana är nog alltid, hamnar alltid i kläm i tider som blir, ska vi kalla det ideologiskt polariserade, där många människor väljer att ta sådana här extrema hållningar, att fatta du inte att här är det stora hotet, men sen står någon på andra sidan och säger att där är det stora hotet. Och den här människan som försöker skapa synteser eller hitta kompromisser så blir en ganska tragisk, eller till och med löjlig figur i sådana tider. Och jag är själv någonstans, inte ska jag förneka det, jag är själv någonstans någon slags liberal på den vänstra sidan, någon slags vänsterliberal, så att nu känner jag ju igen mig i det här skruvstädet som Tune hamnar i, där i sin egen herrklubb till och med. Det är också, alltså det är också en vältalig kritik att säga, jag känner ju detsamma, så ja, alltså den här kulturrelativismen som man blir anklagad för, det är ju bara det att jag känner ju att man har rätt, men det är därför det är så deprimerande. Alltså, jag känner ju att jag har rätt i min kulturrelativism. men jag känner ju att alltså inte, ni vet, inte de värsta formerna, men alltså, många katter är ändå grå, inte alla. Men det är någonting med människans hela sätt att argumentera och debattera och skapa opinion och skapa sin egen världsbild. Alltså det är alltid lättare att vara den i en debatt eller diskussion, att vara den som tycker sig ha kommit på en väldigt exklusiv och slutgiltig sanning som är exklusiv, än att vara den som är inkluderande. Det finns något. Man hamnar alltid, nästan alltid på defensiven om man är den där inkluderande. Tune skrev en artikel i den här boken som han avslutade aforismen som går så här: nationalismen och stamtänkandet är osega sjukdom. Det botas bäst med läsning och resor. Och jag känner ju igen mig jättemycket i det här. Men du målar ju också upp honom. Alltså det finns en naivitet i det här som är livsfarlig. Vet du varifrån det citatet kommer? Jag har faktiskt lånat det. Det är Tunes eget. Det kommer från en spansk författare som heter Pío Baroja. Jag tror han var bask. Och han är alltså tidigt 1900-tal. Det är till och med möjligt att han hörde till den här stora spanska författargenerationen med Miguel de Unamuno och de här. Och han var i sin ungdom en tämligen övertygad liberal i många frågor. Och, så, tragiskt, det här skrev han, tror jag, i början av sin barn. Och sen mot slutet så blev han allt mer nationalistisk och var, tror jag, mer liksom på Francos sida än mot Francos sen under. Så där är en historiens ironi. Att jag har använt ett citat från en människa som inte sen på sin ålders höst stod för det där. Jag försöker lite pressa dig, alltså att ta ställning re-nuet liksom i det här. Re-nuet, okay. Alltså en sån som jag, om jag tycker att Tune är, det är sant, ja. Alltså, nationalismen botas bäst med läsning och resor. Är jag en naiv idiot och som låter fascismen ske omkring mig idag? Nej, jag tycker inte det, för jag försöker jag också agera. Däremot, naiv idiot, definitivt inte. Däremot så är man kanske för optimistisk, möjligen. Men när jag har fått frågan hemma i Finland om de här parallellerna. Det är ingen slump att jag har valt att skilja det här 1938, för jag ser paralleller, men jag ser också stora olikheter. Vi kan ta vår gemensamma hemstad Helsingfors som ett exempel. Trots allt det som i mina ögon har varit hotfullt och skrämmande i Finland de senaste åren med samfinländernas väldiga frammarsch och 20% i gallupparna, och där finns en hård falang i det partiet som faktiskt är ganska skrämmande. Så måste man också komma ihåg att min hemstad Helsingfors, när jag växte upp så var den ett mycket homogent slutet samhälle där saker, om de, jag brukar säga ibland att om de inte var påbjudna så var de förbjudna. Det var en sträng stad där liksom, om man såg andra människor än finnar och finlandssvenskar på gatan, så man kunde nästan säga att den där killen är en svart amerikan och han är 2 meter lång, han har fått spela korgboll. Alltså det var så fruktansvärt. Basket, förlåt.
tolka mig till svenska. Och det har skett sådana förändringar i Helsingfors, så det finns mycket gott i den där stan idag. Den är på många sätt så livstillvänd och öppnare och sådär. Det finns liksom en så positiv utveckling parallellt med de där hotbilderna att jag har, när folk har frågat mig om de här parallellerna så har jag sagt att vi går på lina idag. Att i den meningen tror jag inte att det är tipping point. Jag kommer vi gå på lina idag och jag vet inte, jag önskar jag vore synsk och kunde se var Europa och våra länder befinner sig, alltså Finland och Sverige befinner sig 2018, om 5 år. Men jag kan inte, men det känns som någon slags dans på slak lina, att något håll tippar. Jag hoppas ju att det är åt det håll jag finner gott. En stor skillnad är förstås att 1938 så hade ju den generationen, alla som var tillräckligt gamla hade ju ett krig bara 20 år tillbaka i tiden. Och vi har Dr. Alban, alltså förstås vi har ju också många medborgare i våra länder som har krig på Balkan och Somalia och allt det här. Ja. Så krigserfarenheten lever men ändå hos en relativt liten andel. Och jag tror att ganska många av dem som har flytt krig till våra länder är inte särskilt motiverade att kriga mer, utan snarare tvärtom ska jag säga. Det fanns ju en annan retorik på den tiden och det är skönt. Alltså det väpnade våldet, vi har inte lika nära till den tanken. Nej, det ska man, det är en viktig sak att komma ihåg. Jag vet inte hur direkt det är anslutet till det sätt vi nu pratar om boken och det stämmer, men den här perioden av fred, liksom jag är född 1961, när jag var barn så tyckte jag, vadå andra världskriget, det är något som finns långt bak i historien. Nu förstår jag att jag är född genast efter andra världskriget de facto. Men nu har vi då liksom haft en period då nästan vi här i, som har levt här i Sverige och Finland, en period utan krig som är faktiskt exceptionellt lång också i historiskt perspektiv, alltså i Europa. Och det har funnits som en drivkraft bakom de här mina romaner, just när jag är så medveten om att jag har fått leva och förverkliga mina drömmar och de privata problem jag kan ha haft och de samhälleliga problem som har funnits har ändå varit så små jämfört med vad tidigare generationer har haft att tampas med. Så mycket av drivkraften bakom de här romanerna är faktiskt att jag frågar mig, vad skulle jag ha gjort? Hurdan skulle jag ha varit i åren 1938-39 i Finland? Skulle jag ha drabbats av fosterländsk yra under det här hotet från Stalins Sovjetunionen? Skulle jag ha känt mig rädd och feg när det blev dags att rycka ut i krig? Hur skulle jag ha fungerat de där ödesåren 1917 och 1918 när landet mycket snabbt efter marsrevolutionen i Ryssland 1917 drevs? Alltså redan sommar 1917 så är Helsingfors periodvis en nästan laglös stad. Det finns ingen auktoritet som alla skulle tro på och lyda. Vad skulle jag ha gjort? Och det här finns liksom i bakgrunden jättemycket för mig som författare. Den här insikten om att ha fått leva hittills leva i fred och bekvämlighet. Och sen insikten om alla som inte har fått göra det. Och det här förstås också när man själv inte längre är så pass ung att man tänker på någon 21-åring eller någon 19-åring som man känner. Och sen så tänker man på att de skulle skickas till fronten. Alltså, eller de skulle skicka sig själv till fronten som många gjorde. Och vad de, alltså, jag menar, det var ju en annan tid, men så annorlunda var den inte. Det var ju människor som gick på bio och hade haft ganska normala liv tills det där. Ja, det och det finns ju, men man ska se, vägarna ser annorlunda ut där, men tänk på unga människor och unga män särskilt. Det fanns ju många människor med en tro på vänsterideal i Europa som ansåg att det var jätteviktigt att åka ner till Spanien då och slåss för republiken 1936-37. Och idag finns det då människor i både Finland och Sverige som åker till Syrien till exempel. Liksom samma rörelse finns nog fortfarande. Ja, precis, för att ta tillbaka. Men också människor som åker till Palestina och ställer sig i vägen för bulldozers. Ja. Alltså den typen av den tankarna finns ju, men det är väl små grupper. Jag har 2 frågor till om den här boken och sen ska vi hoppa lite i tiden till en annan era. Jag funderar på en sak. Jag gjorde en intervju för några år sedan med 2 forskare som hade gjort lett en studie om sexuellt våld i förintelsen, och i anknytning med det så läste jag ganska mycket om sexuellt våld i konflikter generellt, och det kan man ju säga som en slags universell sanning att alla krig för med sig oerhört mycket sexuellt våld. Och jag höll på med det där i flera veckor, den här läsningen, tills jag plötsligt förstod att det också betyder att de krigerna som min familj har genomlevt, alltså det här också var en del av deras erfarenhet. Och jag blev alldeles fysiskt illamående och lite så kallsvettig vid tanken, för att det är någonting med det nordiska ljuset, ljuset säger jag på danska, ljuset
igen, alltså att jag inte har kunnat föreställa mig. Jag kan, man vill inte föreställa sig att det också har varit vår sanning. Och du valde att skriva lite om sexuellt våld i den här boken. Varför gjorde du det och hur har det tagits emot? Den är så ny den här boken ännu, så jag kan inte säga, det kommer att komma reaktioner ännu som jag inte har fått. Hittills har diskussionen och reaktionerna varit sansade och kloka. Precis som de var efter det här, vi har gått där det också faktiskt fanns våld och sexuell våld och förnedrande våld, fast kanske inte lika mycket som här. Jag väntar ännu, kan man säga, hemma i Finland. Jag vet att jag kommer att få reaktioner från folk som tycker att den där skildringen just av den där fångläget tillvaron 1918, att den är magstark. Men samtidigt, jag har brusat. Och då, så här, utan det är två steg. Jag har bara gått jättelätt till inga källor. Jag har använt också faktaböcker som har kommit alldeles de senaste åren. Det finns ingenting som jag har grävt fram ur något mörkt, dammigt, skuggigt ur skuggorna, så att säga. Jag har bara använt liksom verkligen lättillgängligt material, och ändå så har jag varit tvungen att bromsa när det gällde liksom beskrivningen av grymheten i tillvaron i de här fånglägren. Så det är just som du säger, det finns inget ställe i världen, det finns ingen kultur, det finns ingen epok där krig inte förråar, där krig inte har förråat. Och det är ett av de få ögonblicken som jag känner sorg hemma i Finland. Det är någon välmenande läsare som jag ser och vet att älskar och gillar mina böcker verkligen. Det kan ofta handla om en äldre kvinna som kan komma fram då efter en sån här läsarträff eller ett besök på ett bibliotek och säga just om till exempel de scener där vi en gång gått där de här unga pojkarna löper amok i liksom hämndens tecken under det här efterspelet i inbördeskrig, och så kommer det fram en människa och säger till mig att ordagrant översatt då, om det sägs på finska, en finländsk soldat skulle aldrig göra så. Men problemet är då det att det finns ingen folk är, enligt mitt sätt att se på världen, liksom genetiskt sämre eller bättre än något annat. Vi har alla, vi människor delar, liksom, vi är alla människor. Och jag tror inte att det finns ett sånt folk där krig, tyvärr, så tror jag att det är så att det inte finns ett sånt krig i världen där inte det som sker, allt det där grymma man ser att vi upplever och göra, det förråar människor. Så att också de vidrigaste övertramp och överträdelser blir möjliga. Den andra frågan är det här, i den här, alltså den här boken, för de som inte läst, innehåller liksom då en slags samtida, den typen av politisk debatt som förekom inom borgerskapet 1938 och ett... Det är bra att du betonar det, just det inom borgerskapet. Ja. För i den här kretsen, det finns en medlem där om vilka de andra så där surt. De vet att han har röstat socialdemokratiskt i senaste val, och till och med det är de jättesura. Det är jättesuspekt. Så det är liksom liberalismen kontra högerideal. Att det var ju en så infekterad tid och en så ideologiskt polariserad tid att en sån här diskussionsklubb år 1938 då med en troende kommunist, en riktigt övertygad kommunist och en övertygad högerman, det skulle inte gått. De skulle vara i luren på varandra rent fysiskt, de skulle börja slåss på första mötet. Men där är den borgerliga diskussionen finns där, ja. Så när Thunde skriver den här artikeln så går en osignerad ledare i Hufvudstadsbladet i polemik med honom, och budskapet i den här ledaren är att tyglad av lagstiftning och i rätt doser är nationalismen en positiv kraft. Och man vill ju vara på Thunes sida i den här boken, och som vi redan har etablerat så är det väldigt mycket jag identifierar mig med hans övertygelse väldigt mycket. Men nu frågar jag nästan så här, är det så att jag är hjärntvättad av min utbildning i det finska skolsystemet, eller är det inte så att tyglad av lagstiftning och i rätt doser har nationalismen i Finland varit en positiv kraft? För varken du eller jag växte upp i Sovjetunionen, och det tror jag vi båda gamla nog att vara tacksamma för ändå. Ja, det där måste jag skriva. Det där bereder mig inga svårigheter att skriva under. Det är ju så att Finland, eller den finska nationalkänslan är tämligen ung jämfört med den svenska
nationalkänsla, gissar jag. Även om all nationalism har väldigt starka rötter i 1800-talet, det är ju då nationalismen liksom växer till sig och blir en jättestark kraft att räkna med. Så har vi inte varit självständiga sedan vi närmar oss 100-årsdagen, men vi är fortfarande en ung nation, och på något sätt har vi ju byggt den där identiteten som är tämligen ung. Och den har byggts med en tyglad nationalism, det är helt klart. Som sen ibland, skulle säga, det jag såg på 90-talet hemma i Finland, jag har ändå bott där hela mitt liv. Så när de tyglar vi hade pålagt oss själva under kalla krigets tid, alltså när vi hade den här vänskapssamarbets- och biståndspakten med Sovjetunionen. Om man då tänker på den vända kappan ut och inmanöver vi hade gjort då hösten 1944. Att plötsligt blir det vapenstillstånd, men den forna fienden kräver att vi ska jaga ut den forna bundsförvanten, det vill säga tyska armén och Lappland. Och efter det så ska vi sen bli bästa kompisar med den forna fienden. Och det går inte lång tid innan den röda arméns sångkör och stora balalaika-orkestrar kommer och uppträder i våra finaste konsertsalar. Att vi gjorde liksom en sån här blixtsnabb manöver där fienden blev vän. Fast jag har läst sen, roligast på rytmet i din bok som är från den här tiden, som är hellre röda orkesterns kör, röda arméns kör än röda armén. Ja, finns det i mina böcker? Det måste vara någon annan författare. Jag minns inte att jag har skrivit. Du citerar någon som säger det här någonstans. Det kanske är, ja. Men i alla fall så pålar vi oss en sån här tyglar liksom under det kalla kriget att nationalismen fanns där, men den var liksom på något sätt samhälleligt tyglad av vår känsla av vad vi har nytta av nu och vad som är bäst för oss. Och det vet jag att redan under den tiden, jag måste få berätta en anekdot här även om det blir lite långrandigt. För några år sedan lyssnade jag på det var ett program gjort av finska TV:n som sen kom som DVD. Och jag tittade och lyssnade första gången sedan jag var 10 år gammal på ett berömt långdistanslopp. Alltså det är Europamästerskapen i friidrott i Helsingfors 1971. Och Finland har inte vunnit någon viktig idrottsseger på länge. Och en löpare som heter Juha Väätäinen vinner 10 000 meter. Och jag lyssnade och tittade på det där, och när jag hade hörlurar på det, alltså den där publiken skriker som en stucken gris. Där är liksom, och jag vet, jag har hört efteråt att åtminstone 3 män fick hjärtattack och dog det sista året. I publiken, bland löpare. Alltså där finns någon slags katarsis och befrielse från det här kalla krigets, vad ska man kalla det, tyglar, liksom bojor som vi hade pålagt oss. Så det kom, och typ alltid när vi spelar ishockey mot Sovjetunionen, och sen vi lyckades väl, ofta förlorade vi 16-1, men en gång lyckades vi vinna 4-2 i Moskva, och det var liksom, det var stort. Men sen då, när murarna föll och när Sovjetunionen splittrades, så det kom ju någon reaktion sen genast ganska tidigt på 90-talet. Efter att vi hade klarat av den här berömda laman, alltså recessionen, så kom det en ny nationalism som var ett slags nu får vi säga det. Och då började också resorna över gränsen, liksom män, redan mogna män, redan ganska gamla män, åkte över gränsen till de slagfält där deras pappor hade stupa. Att det fanns ett sådant bejakande av nationalismen som jag tror att var jättenyttigt och viktigt först. Men sen det är det här med människan och hennes samhällen och våra reaktioner och hur pendeln svänger. Det är som våra pendlar svänger alltid lite för långt, tycker jag. Jag kan säga nu efteråt också att den här vänstereran då på slutet av 60-talet, på 70-talet, där svänder ju också pendeln på något sätt för långt hos vissa människor. Att de blir rigida och liksom för på något sätt. Det blev trångt. Ja, det är också så konstigt, för det var ju så nära kriget. Det fanns en sån här anekdot som min pappa berättade från sin barndom. Att han hade fått från sovjetiska turistbyrån, hade de delat ut idolkort på Yuri Gagarin. Och han hade satt upp det, kosmonaut, det är fantastiskt, han satt upp det på väggen i sitt rum. Och min farfar som aldrig var arg kom in och rev näppen och sa att här ska vi ta några ryssar på väggen. Och jag tyckte alltid när jag var liten att det här var en orimlig reaktion. Och sen räknade jag på fingrarna och inser hur kort tid det var sen han hade varit vid fronten. Alltså, ja, det är klart att det. Nej, jag vill inte gå för djupt på det, men det här har jag haft i min egen släkt som är på för att både min morfar och farfar dog i de här krigen, så jag har vuxit upp utan sådana. Mina föräldrar har vuxit upp faderlösa. Jag vet precis vad det är.
Och då hör mina föräldrar på ett sätt lite till en sån här mellangeneration, det vill säga de är födda 37 och 38. Så de var ju väldigt små under kriget, men de blev samtidigt vuxna för snabbt för att kunna vara med sen i den här liksom vänster-eran. Då hade de redan barn och närmade sig, eller var över 30. Så de var inte med i den. Jag ser det som en sån här vågrörelse. De barn som jag vet att i Finland på 50-talet, man gick hela tiden till de här monumenten över de här fallna hjältarna. Och det var barnens uppgift att stå där och liksom lägga ner blommor och begrunda och vörda. Och nu vet man unga människor, varje ung generation vill skapa sin egen verklighet och sitt eget liv. Mot den bakgrunden kan man förstå att den där reaktionen som på 60-talet blev så fruktansvärt stark att frigöra sig från allt det här. Men nu är det samtidigt grymt att tänka sig att de sa, de här männen som ofta kunde vara deras egna pappor och som gick omkring med granatsplitter i kroppen eller kanske hade mist en arm eller ett ben, och de sa i princip att ni är fascister, vilket de ju i de flesta fall verkligen inte var, utan de hade ingen val. Och sen då på 90-talet, här på 2000-talet, den här nynationalistiska tiden som vi nu lever i, så har det ju kommit en ganska stark reaktion från en yngre generation på den här vänster generationen. Att, vad var det för skräp ni sysslar med? Att så här går, jag ser faktiskt i det här laget historien som någon slags pendelrörelse. Och man ska akta sig för sådana här historien upprepar sig och allt kommer igen, ingenting kommer igen. Jag tror jättehårt på att vi lever, tiden är en ström och vi lever så där som är det Herakleitos som säger att du kan aldrig stiga ner i samma flod två gånger. Men samtidigt så finns det förflutna hela tiden där och påverkar oss. Att varje generation måste liksom slå sig fri från föregående. Det hoppfulla är ju att efter liksom, vad ska jag säga, vår, om vi gör en sån här liten avrundning här, vår liksom hyperkapitalistiska nyliberala era, så visar vi alla tecken på att det finns en sådana som är lite yngre som kommer att slå åt andra hållet, och det är det ju dags för, så det är bra. Och det var någon som skrev i någon av de här stora Stockholms-tiderna på kultursidan alldeles nyligen att vår oerhörda kommunism, nej förlåt, konsumism. Jag har pratat för länge. Vad vore det som helst? Eller vad man ska säga? Det där var en av de värsta. Det där är som att säga komisk ensamhet istället för kosmisk ensamhet. Vår oerhörda konsumism kommer att driva barnen att vara in i religiös askes. Jag tror faktiskt liksom att det här vore den naturligare. För den motreaktionen är alltid hård och riktar sig precis mot det här som har varit den största förlöpningen eller den största misstaget hos föregående generation. Och nu tror jag att när man om 20-30 år granskar det här tidiga 2000-talet, så nu kommer man att titta på de här kockprogrammen och på alla de här reality shows där redan lite fårade medelålders människor med stränga ansikten sitter och bedömer såna här darrande unga sångare och musiker.